poäng! Det kan inte ens visa timvisaren. Ha! Sekundvisaren ser du. Minuter också. Fortsätt! Jag vet vad Det det är är. inte synd om man. För jag sa Har din du bror. druckit 3 sidor? Din brorsa mot min brorsa. Ja, då Timmy mot Timmy. Något sånt i den stilen alltså. Har du en sida att bjuda på? Nej. All dricka slutar hemma. Hallå Tuffing, kom hit här nu. Titta han. Det bjuder på något gott. Ge TV. Jävlar. Du har röda ögon. Har jag? Ja, det har du. Jag är född. En jävla guac. Jävligt röda ögon du har. Så vi går hem och lägger. Har du druckit en Smirnoff Ice idag? Visa han har röda ögon. Det är för fan såna jävla linster. Jaha. Ja. Det förstår ni det. Ja, om du skakar så mer kan du inte öppna den. Den är frozen. Upp och ner. Den är upp och ner. Se bara upp och ner. Ista. Du ska öppna på andra hållet. Ja men den är frozen, tjockhuvud. Ja, men sätt den i mikron. Det funkar. Ja, ta den. Jag kan ta den. Bara så sönder och sen slicka på isen. Sätt in dem i kylskåpet. Den var inte frusen. Den var inte frösten. Den här kan du ge mig. Den här kan du ge. Den gillar jag. Jag kan öppna den. Nej, du får inte. Nej. Jag som hjälpte han kan få en tum. Ja, förresten där. Böjna här i sin eja. Går snabbt innan ganska grov jävel. Alltså det här sättet är lite fel. Sätter den fel. Nu snackar vi business alls. Är du full av Sebbe? Vi spelar skitgubbe. Vinna. Nu får jag sms då. Eller någon som ringer. Hoppas att det är mamma. För då får jag jävla i min sträck passa. Nu svarar jag. Nej, nu är någonting. Ja, det svarar jag. Äter makaroner med 6 andra tjejer. Kom hem till min säng så ska jag visa något annat. Vadå? Lille pick. Kom till mig. Hjärta. 3 minuter. Full. Detta är inget full. Detta är... Jag är nykter. Eller hur? Jag fick film. Lovar. Den som rör min polare Emil ska jag banka skiten av en personen. Jag vill gå på dig hem. Ja, du kunde bara gå på mig först då alltså. Alltså Linnea på dig Sebbe. Så det, gå och lägg dig så väcker du inom 12-slag. Klockan 20:10 minst. Och då klockan 2 timmar till ska jag vara uppe och ska jag smälla bort. Nu kommer det inte smälla. Det är hon Så kommer så. jag plöja tills du somnar. Vill du det då? Ja du skojar hjärtat. Ja. Ligger du uppe? Ja skjuts. Jag fixar skjuts. Ja, var du? Ha? Var du? Jag ringer taxi. För de får betala. Jag fixar skjuts. Taxi, du får inte tag på en taxi förrän klockan 5 i morgon. Nej, alla är smockfulla. Ja, du vet inte. Om ens förrän klockan 5. Jag försöker få tag på henne idag. Då får jag gå dit och... tillbaka vid 4-5 i morgon bitti. Vad skulle du då? Jag skulle härifrån, men det gick inte. Ska du vara här hela dagen? Eller hela kvällen, natten, kvällen, morgon? Ha? Det verkar så. Du får inte komma hem. Nej, men kan jag gå? Det är inte så långt, så kan jag krypa hem. Roligt, jag var hemma själv då. När du var hos syster då? Jag är sin morsa, så jag är hemma själv. Varför du? Får du ett Malts hjärta? Jag ska